avevano detto che fare i tetti e così. Ma però se ne sono visitato. Ma che ha fatto? This is the newest Otis I've ever seen for a very long time. Plan 0. Dörr öppnas. I don't like the doors, but I like this the way that it's all close. Dörr stängt. Instant point level. Oh, by the way, the old escalators from Tucson has been replaced with newer escalators from Tucson. Trean låst. Tvåan kommer att hoppa till. Thank you.
vi in igår och sjön här uppe sen. Ja, det är lite folk som vill med. Gick du och tryck upp den igen? Mm. Nej, inte när folk är inne. Hydraulik. Det här är DV-hydraulisk. Men det har aldrig varit en DV som jag minns. Hur ser den ut där uppe då? Fränt. Min mamma jobbar här någonstans, fast inte. Hon jobbar inne på HK som ligger inne på huvudkontoret med hennes. Mm-hmm. Öppna här snälla, för mina händer upptagna. Det är jag som ska in. Ursäkta mig, vet ni var man tar att slänga med golvet? Ner dit.